Mitt absolut starkaste minne från den här säsongen, det är ju i Polen. Jag får ett obehag i hela kroppen när jag tänker på Polen, när jag ser det där huset. Varenda varningssystem i kroppen säger gå inte in, gå inte in. Det är så jävla ondskefullt. Vill ni gå in först eller? Ja, gärna. Med facit i hand så vi kanske skulle ha lyssnat lite mer på vad jag kände där då. Kolla skärmen. Bara stå och flimra. Strömmen har gått. Strömmen gick. Alltså det händer saker hela tiden. Någon drog i kabeln. Gå fram. Vilken jävla smäll. Hur var det en smäll igen? Fan, om man har ramlat ihop där. Övervaket är dött. Va? Skämtar du? Nej. Övervaket är dött. Jag fattar inte vad vi håller på med. Det är ju skitfarligt. Det här med övervaket är bland det sjukare jag varit med om. Radio. Skämtar någon om mitt liv, eller? What? Alltså det här stället, det händer så mycket att man inte ens vet vad man ska fokusera. Det händer någonting där, det dras i en kabel, det slår där. Någon ramlar, någon sliter, någon skriker, en radio hoppar igång. Alltså det är så mycket saker att man bara, jaha. Alltså man vet inte vad man ska fokusera på. Alla tänker bara, är det här på riktigt? Ska vi vara här? Ska vi utreda det här? Vad fan kan hända? I Polen händer det ju mer saker än vad det har gjort någon annanstans. Skulle vi slå ihop alla avsnitt så hade det inte varit som i Polen. Alltså mitt starkaste minne från den här säsongen, det är ju den här stenen som faller framför ansiktet på mig. Var du först då? Jag fick lampan. Ja, det var ljust där. Oh. Vänta. Den här kom från taket. Du skämtar med mig. Hörde du det? Åh, herregud. Jag såg när den kom härifrån, Daniel. Inte från hålet. Nej, härifrån. Det är ju helt slätt tak. Kan det komma härifrån? Nej, men den kom härifrån, Daniel. Det var så här. Så här såg jag. Alltså, jag är helt förstörd. Alltså, jag ryste till som fan. Så jävla sjukt. Alltså, du är helt tårögd. Ja, det är så här. Jag har inte upplevt det här på... Ja, men så över 30 år. Det här är så sjukt. Behåll den där. Det är så jävla skakigt. Behåll den där. Ja, det här var så häftigt. Ja. 88 i Kiruna, när jag var 8 år gammal, så fick jag uppleva vår första paranormala händelse. Och det är när en liten My Little Pony-häst faktiskt släpps från taket rakt ner. Och jag ser det här för första gången. Ingen annan där. Och det här händer. Det var ju ungefär som att huset visste om att det här har du sett innan. Och jag vet allt om dig. Och det här var kanske husets sätt att övertyga mig om att det här är, det här finns och vi är fortfarande kvar. Idag känner jag verkligen att jag vill öppna upp mig. Jag vet att det låter sjukt. Idag? Ja. Vadå, så vi ska åka på typ det värsta stället kanske någonsin och då ska du öppna upp dig? Jag vet inte varför, men jag fick feelingen att idag ska jag försöka öppna upp mig och försöka liksom vara... Okay. Mer mötesgående, eller om man ska säga. Det kommer ju inte. Han har ju skadat sig på riktigt. Polen. Alltså, man vill inte ens prata om Polen. Från att man kom dit... Jag mår skitilla. Mår du inte bra? Det var länge sedan jag kände så här. Alltså att det ska hända någonting typ. Mm. Till att man stack därifrån. Det var för mycket som hände. Niklas, det sitter på mig. Det sitter på min rygg. Och det som har gjort att jag har avslutat är väl de här... med känslan om att man vet att man kunde ha dött liksom. De är tomma. Vänta. Vad är det där? Vad fan händer? Vad händer, Daniel? Vad händer, Daniel? Jag drog sig benet. Va? Skämtar du? Va? Driver du? Jag tror jag får bryta, alltså. Herregud, Daniel. Daniel. Försök att rösta. Hur menar du drogs du? Alltså, när jag vänder mig och ser hans ben är bara rakt ut så, sen åker han ner. Jag behöver avbryta. Ja. Och den ser grönt. Alltså jag står ju och fokuserar på de här väskorna och så bara hör man Daniel skrika och en duns i golvet och sen ser man honom ha
total panik. Jag måste gå ut. Kom. Och vi alla ska gå ut faktiskt. Vi ska bara hämta de här. Skrapar upp hela handen. Jag har ju kollat klippet på Daniel 100 gånger. Och det är verkligen som att någon rycker i hans ben. Något drar tag i hans ben som vi inte ser. Nej, alltså de drog tag i hans... Eller någon... Niklas, kom nu. Ja, ramlar ner för trappan. Jag fastnar på foten. Ramlar ner för trappan. Har du brutit benet? Jag tror inte det. Nej. Så, Daniels skrik när han ramlar ner för trappen sitter kvar i huvudet. Och bilden när han ligger där och nästan typ skriker för sitt liv. Jag har aldrig varit så rädd. För jag stod verkligen där och tänkte så här, kommer han dö nu? Jag fattar liksom inte vad vi gör här. Jag fattar inte vad vi håller på med. Det är ju skitfarligt. Han har ju skadat sig på riktigt. En av de läskigaste ögonblicken som jag upplevt under spökjakt är i Polen. Och där nu Johanna står och gråter framför mig och säger, Jocke, varför gör vi det här? Det här är ju farligt på riktigt. Jag måste avbryta, jag kan inte vara kvar. Jag förstår. Polen är ju helt klart det värsta stället jag har besökt. Jag mår bra, men jag är fortfarande väldigt osäker på min framtida medverkan i spökjakt. Vi får se. Om du gillade det här klippet och vill se hela avsnittet så... klicka ni här! Missa inte Spökjakt säsong 4!